Skrabb. Nilsson. Öppnande boll ut till Lanto. Och Lanto med inlägget mot Oremo. Ja, det är riktigt fint. Och det är 1-0 för Gävle. Johan Oremo. Och det är ett bra Gävleanfall. Precis när vi går upp på halvtimmen spelad. Robin Nilsson till Jonas Lanto till Johan Oremo. Och inlägget ifrån Lanto är ju alldeles utmärkt. Och titta hur Lanto tar sig in före ytterback och bakom Olander, mitt emellan de försvarsspelarna. Och det är precis där bollen dimper neråt. Kanonavslut utav Oremo.